sista här. Hej! Hej! Hallå! Absolut. Hej, Magge. Hej, sötnos. Hej, är allt väl? Ja, det är bra med. Hur är det själv? Jo, för fan. Hej, Olivia. Vad har du bakom? Hej, Olivia. Alexander. Hej, Olivia. Hej, hej, hej. Jag älskar den där tatuerade armen. Tack. Väldigt snyggt. Tack. Jag satte den här. Det går bra, va? Nej. Jag skojar. Det går bra. Det går bra. Vilken tur. Och vad ska du sjunga? Jag ska sjunga en låt som heter Rise Up med Andra Day. Okej. Okay. Ska jag köra? Ja. Då kör vi. Ja. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. And you can find a fighter, but I can see it in you, so we go walk it out and move mountains. We go walk it out and move mountains. And I rise up, I rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up and I do it a thousand times again. Yeah! Tack. Tack så mycket. Men alltså, det är ju riktigt, riktigt, riktigt bra. Här, varsågod. Ja. Fantastiskt. Tack, får jag krama dig? Vill du inte ha den här? Okej, jag lägger ner den igen då. Jag vill jättegärna ha den. Ja. Oh, jag längtar efter att krama dig. Du får krama Anders darling, så vi kramar sen. Vi har okay, vi måste hinna med. High five. I'm sorry. Hejdå. Ja, high five kan vi göra. Okay. Hej. Hej då. Hej då. Hej då.